den sista av Melodifestivalens deltävlingar. Tre fjärdedelar av årets startfält har fått sina resultat och om en och en halv timme får vi reda på vilka som är de sista att gå direkt till final, vidare till andra chansen och vilka vi tyvärr får säga hej då till här ikväll. Men det är ju sen, det är faktiskt nu det gäller, det är den här stunden som artisterna har repat i månader för att allting ska sitta. Och det är väldigt mycket som är viktigt, det kommer vara konfetti, stora schackpjäser på scen, allt möjligt roligt. Men det som ändå är absolut viktigast måste ändå vara den egna sången. Och för att de ska höra sig själva så har de en liten snäcka i örat som är som en högtalare där man bara hör sig själv. Det kallas för en in-ear. Och jag tänkte att vi skulle prata lite med Abbe som sköter den här lilla snäckan. Och här står han och pillar in er på Melody Club. Tjena Abbe! Hej! Får jag störa dig lite här i det viktiga? Kan du inte berätta vad är ett in-ear för någonting? In-ear, det är en liten dosa som man har i örat som man hör vad man sjunger och spelar. Det är som en monitor som man hör vad man själv gör. Okay, hur viktigt är det att det funkar då? Det är jätteviktigt. Det är som, annars är det som att sjunga och vara döv. Det är lite svårt. Det låter ju inget bra. Men man har ju sett stora artister stå på scen och sjunga och sen så bara sliter de ur dem där. Varför gör de det? Då, man hör ju bara det man själv får i en mix till sig. Så då plockar man ut den så hör man när folk jublar och håller på och tycker att man är bäst. Det är det. Okej. Men går det att ändra under tiden och stå på scen? Hur, det, liksom, hur de hör? Jajamän, det finns en kille som sitter och mixar på ett litet mixerbord som gör vad artisten önskar att han vill höra. Okej. Ja. Men är det svårt att sjunga med en sån där? Nej, det är inte svårt. Lite annorlunda om man inte är van. Okej, men alla artister repar ju med det där ända från onsdagen, eller hur? Jajamän, och alla artister där, de har såna idag. Så att, ja. Man kör inte med de här stora monitorerna på scen längre. Det var på förr i tiden. Det är Woodstock. Ja. Nu är det Melodifestivalen 2011. Precis. Tack så mycket. Nu har vi lärt oss någonting. Tack, Abbe. Nu tänkte jag glida ut i arenan igen. Det är ju spända artister som står här och väntar på att få dra igång. Men det är faktiskt några minuter kvar tills vi kör. Så jag tänkte att ni skulle få träffa några väldigt viktiga människor i Melodifestivalen. Här borta, bakom den här stora kranen. Det här är Tocke, han sköter kran, han har en liten flagga. Han är pirat. Hej Tocke, är du pirat? Är du pirat? Jag är pirat. Ja, vad trevligt. Jo, jag ser det. Ah, här står de, Christer Björkman. Hur är läget? Jag är jättenervös. Är du nervös? Ja, det är en viktig kväll. Ja, det är det. Det är sista deltagaren. Ja, det är oerhört. Nu är vi knyter påsen. Så är det. Vad härligt. Bakom dig sitter Thomas Hall och pratar. Hallå Thomas Hall, du är projektledare för det här. Ja, det stämmer. Och lomhörd också. Är du lomhörd? Ja, nu hör jag bättre. Vad hör du i de här? Vad är det som... Här har jag allt som sägs in i bussen. Och bussen? Kan du inte beskriva vad är det för något? Jo, men det är där allt tv-signal möts från våra 10 kameror och allt ljud går in dit och sen går ut hem till tittarna. Ja, man kan ju berätta att det är faktiskt en riktig buss som står utanför. Hur många är det som jobbar där inne? Vi skulle säga en 15 personer sitter i tre olika rum så här. Lämnar du någonsin den här platsen och springer runt? Ja, efter de 8 låtarna jag spelade så springer jag in till röstningsrummet. Röstningsrummet? Yes. Spännande. Ja, men där ser vi i realtid hur röstningen går, vem som röstar på vem och hur länge det är. Det är väldigt spännande där inne. Thomas Hall är väldigt viktig. Nu är det, tack så mycket. Okej, nu gör de vågen här i arenan. Det är inte så himla lång tid kvar tills vi kör. Ja, jag får helt enkelt säga varsågoda, den sista deltävlingen av Melodifestivalen. Vi är i Malmö, stämningen är på topp och nu kör vi! Jajamän! Var beredd i parketten? Sista varvet nu då! Sekunder, mina damer och herrar. 20 sekunder.
Som var först ut här ikväll. Och nu ska vi för första gången glida in här bakom det svarta draperiet. Backstage, där det händer. Mm. Här ser man alla möjliga instrument som ska upp på scen sen. Massa casar, trappa, springer de upp och ner. Brandsläckare, viktiga grejer. Och här förstår ni, här i den här gången så möter jag alla artister när de har klivit av scen för att få deras första reaktioner på sitt nummer. Mm. Och här kommer de, Melody Club. Hallå! Hallå! Ja! Det där gick jättebra! Absolut! Eller hur, vad säger ni? Ja! Det gick! Kom med mig till Green Room, nu promenerar vi lite. Vad är ni mest nöjda med då? Jag är mest nöjd med att jag inte ramlar av scenen. Nej, jag vet inte. Ja, du gör ju ett härligt hopp kanske. Där. Ja, men det är asnitt. Mitt death jump är jag mest nöjd med. Uff. Man får spicea upp det där. Ja. Jag tycker att ni är väldigt snygg scenografi. Ja, tack så mycket. De här schackpjäserna, är det er idé eller? Ja, det är det. Absolut, det var det. Vi hade lite sån Alice Underlandet tänk på den här. Ja. Lite som du faktiskt. Ja, just det. Vi matchar lite. Ja, lite. Mm. Ja, vi har fått en webbfråga faktiskt. Ja, okay. Jean-Pierre undrar hur ni förbereder er innan ni går upp på scen. Vi festar lite grabbarna här och typ lyssnar på bra musik som vi gillar. Okay. Och kanske ta en liten drink eller något. Ni gör det. Ja. Alltså det är fest i år innan. Ja. Då vet jag vad jag ska vara om ni går vidare. Yes. Superhärligt. Nu får ni glida in här i Green Room. Där följer ni med Marie. Så tackar vi Melody Club så mycket. Snygga de är. Ja. If I go without a forward, if I
otroligt bra. Jag tror faktiskt hon går på Kungliga Musikhögskolan. Mm, jätteduktig. Nu kör de in nästa nummers instrument där bakom scenen. Och här står Melody Clubs gigantiska... Den här är en springare. Den hoppar två fram sen en snett. Sådär. Nu ska vi se om Julia kommer. Och ni vet väl att ni kan skicka frågor till mig via livechatten som är här bredvid. Så har jag extra roliga saker att säga när de kommer. Hallå Julia! Får jag en kram? Är du nöjd? Ja, jag är nöjd. Det var så himla härligt att vara där, äntligen. Du kom ju in som webbjoker och nu står du här på stora scen i Malmö. Var det som du hade föreställt dig? Nej, alltså det är svårt. Men det var över förväntningarna, det var helt fantastiskt. Det är verkligen en full arena här. Ja, fullproppad, härlig god stämning också. Var du nervös innan? Ja, men jag var väldigt taggad också måste jag säga. Vad gör du innan du går upp och ser? Jag står och peppar, hoppar och high-fivar med alla och peppar, ja. Vi har fått en liten webbfråga till dig också. Det är Girl som undrar vad du gjorde innan du började sjunga. Då spelade jag piano. Ja, men det gör du inte här ditt nummer. Nej, en annan gång. En annan gång. Nu får du sätta dig i green room. Jag tror inget piano där. Men du får ha det mysigt ändå. Dricka lite vatten. Släppna av. Tack så mycket Julia. Jag tänkte på dig varje timme och var sig.
Och Malmö Arena jublar åt sina kära Lasse Stefans. En blick och någonting händer. Mm. Härliga killar det där. På sajten kan ni se hur mycket de kan om sina konkurrenter. För jag har nämligen gjort en så kallad mellotips med dem. Där de får svara på fräcka frågor om de andra deltagarna. Så det kan ni kolla in sen. Tjena. Hej. Ska vi se när Lasse Stefans kommer. De måste ju få klunka en klunk vatten först, pudra näsan. Allt som gentlemän gör innan de går i sändning. Och nu ser man lite hattar sticka fram där bakom. Välkommen, välkommen backstage! Är du ensam idag? Nej, vi är som väl var så är vi hela gänget här. Ni är alltid tillsammans. Nu är jag helt tom. Nu har jag tömt ut alla känslor jag har. Då går vi fort till green room så ni får sätta er där och slappna av. Hur kändes det? Jag har allt för min själ här att ge. Alltså. Jag gör det, ja. Du ser nästan lite tårar. Ja, faktiskt. Det är underbart att kunna leverera så. Det är det. Är musiken det allra, allra viktigaste för dig? Ja, just idag så finns det ingenting som är i alla fall viktigare. Nej, jag förstår det, verkligen. Vi har fått en liten webbfråga till er. Och det är, vilka av de låtar ni har gjort är ni mest stolta över? Det får bli de sista över åren för den har betytt så mycket för oss. Superbra låt, tycker jag. Vem av er är det som kör maracas? Jag älskar det. Eller kastanjetter kanske det heter. Kastanjetterren, nu får du komma fram här. Jag tycker det är bland... Och nu måste vi springa till green room. Det är du som kör kastanjetterna. Ja. Är du stolt över det? Det är så himla bra. Det är jättekul. Det är de viktigaste två sekunderna. Nu får ni smita in i green room där. Vi tackar Lasse Stefans. Just one of the stars.
Linda Pritchard med Alive. Wow, vilken pipa. Det där kan inte göras i en handvändning. Otroligt vad hon måste värma upp inför det där. Vi ska ta reda på det när vi möter henne här nu backstage. Jag behöver nog inte springa, för jag kan tänka mig att hon inte gör det med de klackarna. Hej, hej! Man har alltid sällskap på Melodifestivalen. Otroligt vacker är hon också. Hoppas att de kommer här. På genrepet så gick hon visst och kissade, så då stod jag här ett tag och väntade utan att hon kom. Men jag kan tänka mig att idag så är hon på plats. Vi kan kolla så länge på den här killens skor, för de blinkar. Bara som en liten petitess. Väldigt festligt. Och nu kommer Linda. Hej! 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 Jag måste få en kram. Hur gick det där? Det gick så himla bra. Och jag har haft sån ångest, jag har haft sån jäkla ångest. För att jag har mått så dåligt i rösten. Är det sant? Men nu så satt det. Det kändes som att det satt 100% i alla fall. Det lät fruktansvärt bra om jag får säga det själv. Ja, från där jag stod. Jag är så glad. Jag är så jäkla glad för att jag har haft sån ångest. Jag har haft sån ångest. Men vad har varit problemet med halsen då? Jag har varit så torr och det är så torrt överallt. Så jag har inte kunnat sjunga på de senaste genrepen. Jag har inte kunnat sjunga. Nej, men jag kommer ihåg när vi träffades efter genrepet så hade du väldigt mycket fläkt på. Och det gjorde att du blev torr i halsen. Har ni ändrat det nu då? Ja, vi drog ner lite, men det funkade fortfarande inte nu på sista. Så jag har haft sån ångest hela dagen. Men det var så skönt och jag är så jäkla glad. Nu är det nästan så att jag skiter i anspänning nu som bara släpp. Ja, nej, men ni fattar inte. Alltså ni, ja, jag är så lycklig alltså. Ja, Micke Säflund, du har hjälpt mig genom det här alltså. Fasen alltså, tack. Du är bäst. Matrix forever. Och tack så mycket Linda, du gjorde ett otroligt jobb. Nu ska du få glida in där backstage och slappna av. Ja, tack. Linda Pritchard. Thank you.
Johan, mannen med det smarriga efternamnet. Mm. Och de mest akrobatiska akrobatdansarna här ikväll, kan jag lova. Hej Lina Pritcher, har du smugit iväg på toaletten eller? Ja, det är bra, jag visste väl det. Det behövs 3 man för att hjälpa henne med det där släpet. Det är härligt. Åh gud, vad snabb man är, nu får jag skynda. Åh, man kan inte låta dem komma först, det är lite otrevligt. Hallå! Hej! Hur är läget? Jo, fan, man är så jävla taggad nu. Bara, Nu är skönt att komma hit backstage, det är tryggt, lugnt, släppna av. Nu kan jag inte göra så mycket mer. Det är liksom, nu är det soft faktiskt. Jag har lovat Christer Björkman en gång att jag ska krama er när ni kommer hit. För han säger att det måste vara så jobbigt. Och, han vet ju det själv. Ja, men det känns ju tryggt faktiskt. Ja. Men hur, om du får gissa, tycker du att det gick bra? Det kändes som att det gick skitbra. Det var jättemycket adrenalin, så jag vet inte riktigt hur sången var. Men... jag tycker det lät jättebra. Ja, grymt. Sjung, grymt. Vi har fått en liten webbfråga här från IG som undrar om det är någon skillnad på att tävla här och tävla i Fame Factory. Det här är så jävla mycket större. Det är 1000 gånger mer kameror och allt är större bara. Satte du alla kameravinklingar då? De jag behövde i början i alla fall. Ja, men vad bra, de viktiga. Du kan få glida in här i green room. Tack. Så kanske vi pratar lite senare. Åh, puss Anders för det. Thank you.
Men väldigt mycket energi och närvaro. Man ser hur otroligt mycket hon njuter av att stå där. Ah, och hon syns i sin härliga gula kreation. Och nu rullar de in trappor och oj, är det här? Vad har vi? Ah, man ser inte så bra här, men det är, de springer. Kristoffer från Melody Club. Han var snabb där förbi. Mm, får man vara, annars haffar jag dem, vet du. Nu kommer Linda Bengtsson. Hallå Linda! Woo! Där satt den! Ja, är du nöjd? Jag är så torr i munnen. Jag fick värsta live, du vet så här. Alla är här för att titta bara. Jag fick så här lyckokänsla. Det är precis så det ska vara. Kom så går vi till green room så får du lite vatten så du kan hålla i mig här. Sakta, för där, det är så hemskt att sitta där ute. Är det fruktansvärt? Vad är det som är så jobbigt? För att scenen är så lätt. Ja. Men att sitta och vänta är det jobbigaste som finns. Jag tror att du är generellt ganska ensam om att tänka så. Men du ser ju fruktansvärt bekväm ut på scen. Jag älskar att vara där, kan jag säga. Ja. Du ser väldigt glad ut när du är där. Ja, det var så härligt. Fläkten var, när fläkten kom kände jag... Oj, en fläkt som att allt var nytt. Det var liksom så här. Ja, det här är ju inte nytt för dig. Du har ju varit med förut. Varför tycker du att det är så roligt att vara med? För den här kicken, den kommer jag leva på i. Och så sett hur det går nu. Så kommer jag leva på den i 20 minuter till. Men det är bra. Tills jag kommer och besöker er i green room, vet du. Jag kommer och gör livet lite lättare för er där nere och är lite snäll och ger en extra kram och allt sånt där. Jag går och väntar på dig. Gör det. Ja, vi ses snart, Linda. Tack så mycket, Linda Bengtsson. Ja, det är inte lätt att hitta rätt. Come see.
publiken. Det känns det verkligen som att man är på en stor konsert. För vi gör ju inte bara tv, utan hela det här stället är ju fullt av människor. Och det är också lite det de går igång på scen, kan jag tänka mig. Mm. Men jag gillar att hänga här backstage med Frida till exempel, som tar hand om blommorna som de ska få sen. Och här kommer sminkgänget, de är lite kameraskygga, men de är väldigt fina framifrån också, fastän de inte vågar. Ja. Tjena Nicke, är du glad? Ja, det är bra, det är bra, det är bra. Är du nöjd med det? Ja, det är bra. Det gick ju jättebra. När är det nästa gång? Ja, det gick jättebra. Jag är jättenöjd. Ja, jag hoppas också det. Det kändes bra. Det är härligt att se så mycket. Du verkar sjukt taggad. Ja, ja. Men det är ju väldigt snyggt. Åh, det ska du inte göra. Det är väldigt snyggt med de där. Vad kallar du de där när du spelar gitarr? Vad sa du? Vad kallas de där grejerna? Projiceringar. Ja, det är projiceringar. Ja, precis. Ja. Ja, då känner du inte så ensam. Du brukar exakt. Ju vara i band. Jag trivs, men jag trivs ändå med mig själv. Ja, det gör det. Men det ser väldigt bekvämt och bra ut i alla fall. Ja, vi har fått en liten webbfråga till dig här. Det är Sandra som undrar vem som är din favoritartist. Ever? Ja. Oj, oj, oj. Måste vara Guns N' Roses. Guns N' Roses. Ja, Axl Rose. Ja, Axl Rose. Han är en cool kille. Precis som du. Du har ju skrivit den här låten tillsammans med din fru, ja, eller? Ja, jag vet. Ja. Hon är fantastiskt vacker och sitter där framme. Ja, ja. Tack. Du får hälsa henne det sen. Nu får du glida in i green room. Tack så mycket, Nicke. Vi hörs sen.
dansar ju aldrig ensamma, de har ju varandra. De är så himla härliga ihop. Ni ska se dem när de springer omkring här innan sändning och är bara superpeppade hela tiden. Jag önskar att jag kan få liksom sno lite av deras peppighet, för att de är verkligen, och de är så snabba också. Nu får vi springa här. Åh, oh, en militär. Mm, en liten ledtråd. Hallå! Woo! Generation! Nu samla trupp! Åh! Tjena tjejer! Ni är så himla glada igen. Ja! Vad sa du? Jag har inget. Nu får ni ta in eret. Ja, nu får vi följa med här. Det är lätt att bara hänga kvar här backstage. Det är mysigt här, vet du. Det är så mysigt. Är ni nöjda med framträdande? Ja, men alltså... Ja, ja. lite utmattande. Vi har fått en webbfråga där de undrar varför ni heter Love Generation. För att vi älskar kärlek och för att vi älskar varann. Och för att vi är en grupp av inbördes beundran och respekt. Ja. Och framförallt kärlek. Vad härligt. Gör ni allt tillsammans? Ni är så himla synkade. Ja, jo, i princip. Har ni plats för en till rödhårig? Absolut. Trevligt. Du är lite mer orange, så du ja, det är sant. Hej! Ja, hej! Kan vi ge vårt bästa pose till kameran nu då, innan vi glider in till green room? Gud, så fint! Okej, hoppa in i green room nu! Här, back! Åh, nej, oj, oj! Här ska vi in! Ja, det är nästan så de springer ut till publiken och high-fivar. Ja, tack så mycket, Love Generation! Så glada! Ja, det är i alla fall alla 8 bidragen som ni har fått se nu. Så det är dags för er där hemma att ringa och rösta. Alla numren som ni behöver hittar ni i tv-sändningen här under mig. Eller på tv såklart. Och när den här sändningen är över, då släpper vi lös alla låtar. Det betyder att ni kan lyssna på dem hur många gånger som helst. Ja, Danny, Swingfly, Erik Saade, de som ni tycker om kan ni bara lyssna på massa gånger. Och om man kollar här bakom mig, så ser man att det är lite militärer som gör sig redo. Här har vi dem. De ska alltså vara med i The Arks nummer som är snart. Och det ska ni få se. Nu paraderar de här. Fantastiskt. Jag kommer gå in i green room innan det. Så nästa gång vi ses, så ses vi i green room. Kärleksfullt. En som både är smart, kärleksfull, men också tokig.
tråkig och fullkomligt rubbad honom ska ni få träffa nu. Men som han så också brukar säga, it takes a fool to remain sane. In lite här i green room. Ska vi se. Hej, Mallory Clark. Hej, vi byter lite position. Man vill ju helst se er framifrån kanske, men svårt. Så där. Nu har vi kameran på rätt sida. Hur är läget i green room? Det är bra. Är det bra? Sitter ni och röstar på er själva nu? Ja, jag glömde mobilen. Nej, tyvärr. Har ni peppat dem där hemma och ringa? Det mesta min släkt är här. Men är det här? Ser ni dem någonstans? Jag har inte sett dem än, men vi får se. Vi är på första parkett för att ha bra koll på publiken. Vi får se var de är någonstans. Är ni nervösa nu? Ja, det är jag lite. Men jag var mest nervös för spelningen. Så, att, okay. Så det här är så här, ja. Nu får ni sitta och vänta. Upp till folket. Ni får sitta här ganska länge. Ja. Ja. Men det känns okej. Det känns, ja, det känns bra. Ni har ju varandra. Ja, det är ju det har vi ju. Tack så mycket, Melody Clam. Ska vi se Linda Pritchard. Nu smyger jag upp här bakom dig och överraskar dig. Härligt, va? Jag var så inrikad. Hur är stämningen här? Den är jättebra. Är ni kompisar eller konkurrenter? Ja, gud, nej, kompisar. Jag och Linda sitter och babblar hela tiden här. Vi har Linda Bengtzing. Ja, Linda och Linda. Linda och Lindorna, exakt. Ja. Ja. Har du dem där hemma? Röstar de på dig nu då? Ja, det hoppas jag. Men jag tror det. Och jag kan se dem framför mig. De sitter lite stressade och bara såhär, vi måste hinna så många som möjligt. Men de sitter nog där, det hoppas jag. Mm. Vad bra. Ska jag se om jag kan få ett ord med Linda Bengtzing också. Tack så mycket, Linda. Bengtzing. Ja. Får jag kalla dig Bengtzing? Ja, får jag smyga upp så här bakom? Ja, det får man också. Ja. Vad härligt. Men du är lite på spänn här nu. Du har, eller? Ja. Är du avslappnad, spänt? Ja, jag försöker att tänka på andra saker. Typ vad jag ska äta till frukost imorgon och sånt. Det är ju viktigt det också. Ja, ägg. Frukost är ju dagens viktigaste mål. Ja. Du ser ju publiken otroligt bra här. Har du skapat någon ögonkontakt med någon? Ja, jag har mina låtskrivare närmast här. Skön ögonkontakt. Ja, vad mysigt. Tack så mycket, Linda Bengtzing. Det var allt från Green Room för tillfället. Och snart så ska ni få se The Ark uppträda här på scenen. Och det blir verkligen helt otroligt bra. Det kan jag lova. Thank you.
Deltävlingen innan andra chansen nu. Två finalplatser, andra chansenplatser är det som står på spel. Det första bidraget som går vidare här. Melodi nummer 8, Dance Alone! Vilken av kvällens artister som har fått flest röster i den första omgången tar kvällens första
finalplats. Till finalen, Stockholm den 12 mars. Melodi nummer 6. Är det för som det ska vara, som kan du tänka dig för smitteri. Jag har redan kallat
Jag fattar att du är glad, men... Ja, herre Jesus. Hon ger verkligen allt. Otroligt, vad kul. Och hon kunde texten sen där. Hon körde en Björn Skifs en liten stund, men sen gick det bra. Jag kommer ju få äran nu då att prata med henne. Först av alla, efter att hon har uppträtt för andra gången med sitt finalistnummer och vinnare på den här deltävlingen, nummer ett. Ja, och nu är det ju jätteviktigt att ni röstar på den personen som ni vill ska följa med Linda till Globen. Ja, det är ju pressfotografer där borta som försöker stjäla henne från mig, men det är... Jag tror att vi har Samuel som brukar leda dem. Grattis Linda! Åh, det där. Hur beskriver man det där? Nej, men du fattar själv. Jag var ju så chockad så jag sjöng ju fel låt sen, kändes det som. Ja, du körde en Björn Skifs där, men det var ju fantastiskt. Du bjuder ju verkligen på dig själv. I couldn't care less när jag redan var där. Nej, men så. Det är klart. Jag tycker det är otroligt charmigt och det lyser verkligen igenom. Jo, Masen körde fram fläkten hela låten. Och körde han fläkten hela låten? Ja. Masen, härligt. Ja. Hur ska du fira nu ikväll då? Det är hur lätt som helst. Jag ska ringa Evelina, min körtjej som ligger på sjukhus, och bara säga att vi ses i Globen. Att nu är det liksom, det här gjorde jag för henne för att vi skulle få göra det igen. Och sen så ska jag titta på Vera på en bild och sen ska jag dricka champagne och grogg. Grogg. De där playtones. Ah, just det, vad härligt. Men då får du och jag skåla på efterfesten. Gärna. Ja, men vad trevligt. Mm. Vad är din favoritgrogg? Min favoritgrogg? Oh, det är en hemlig häxa kanske. Ja, det är, ja, typ. Vi håller det hemligt. Jag blir så nervös. Du är så bra. Du så frågar mig liksom off guard. Livsfarligt. Ja, du är underbar Linda. Grattis ännu en gång. Och vi ses på efterfesten. Nu får du kila tillbaka och krama alla. Jag får krama någon trevlig som vinnare nummer två. Ja, men det är klart. Det är som sagt väldigt viktigt att Linda får krama någon trevlig. Och någon som ni där hemma tycker har gjort bäst ifrån sig här ikväll. Så ring, ring, ring och rösta. Så att er favorit får åka direkt till final tillsammans med Linda Bengtzing. Arena.
Vill ni också sitta så här stoltsmässigt i Globen på självaste finalen, ja, då tycker jag att ni ska gå in på svt.se/Melodifestivalen och motivera varför just ni ska få sitta här. Men ni får passa er, för skriver ni en dålig motivering så hamnar ni här på sämsta platsen i arenan. Ja, vi kallar det för skitstolar. Ja, här är jag i green room och här stiger spänningen naturligtvis för varje minut som går. Jag sitter med Lasse Stefans just nu. Hur känns det, Olle? Always look on the bright side. Han är desperat. Han är desperat. Det har man ju lekt. Du, hur har du debuterat med Melodifestivalen, tycker du? Hela den här visen har varit helt fantastisk, måste jag säga. Ja. Jag tänker, vi har ju pratat MILF förut med Charlie's Angels. Du har ju en liten berlock runt halsen nu där det står TCB. Är det liksom den manliga motsvarigheten till MILF? Att det står för liksom traditionella skärmiga bockar eller någonting? Eller vad står det för? Det står för Take Care of Business. Nu var det Elvis hade alltid det på sig. Han bar alltid det på sig. Aha, det är så. Elvis står man runt om i hjärtat. Ja, det är klart. Har du den på dig ikväll? Har du den nära hjärtat ikväll? Det finns nära hjärtat. Alltid, always. Look on the bright side of life. Vi får se hur det går för er. Linda! Ja? Hur är det? Åh gud, jag sitter här och frossar. Jag är så himla nervös. Du har ju varit i det här läget förut. Ja. Vi förstår det. Jo. Ut då. Ja. Hur känns det nu? Är det liksom? Jag vill självklart slå det, men det känns ändå som att, ja, jag är lite sämre än vad jag sista. Nej. Du fick ju ändå en av de största hitsen då, den gången, Hot Hot Hot, eller Hot Hot Hot, som man säger. Vilket är viktigast då, vinna Melodifestivalen eller bli spelad på listorna mest av alla? Vinna Melodifestivalen, självklart! Såklart! Eller? Bli gärna bortglömd efteråt! Ja! För det är din första gång i Malmö också, har du sett någonting? Vad sa du? Har du sett någonting här i Malmö? Har du ja, det är en fantastisk stad! Tack för att vi kunde komma hit! Yes! Kan du säga något om vad som händer? Ja, jag ska göra det. Jag tänkte bara berätta mitt starkaste minne från veckan. Det var när Alexander Bard skulle visa Turning Torso. Och jag med lite djupt trodde att det var ett byggnadsverk. Han väntar med en, alltså. Sanslöst. Vilken resa. Micke! Ja. Hur känns det, dina rockare? Det känns så bra. Ja, du, jag tänkte på ditt solprojekt heter Homeland. Mm. Och det här är liksom inte din hemmaplan direkt. Det här är väldigt mycket bortaplan med Melodifestivalen. Vad är dina intryck? Ja, det är fantastiskt kul. Jag kan inte komma ihåg när jag sa kul sist. Är det sant? Ja, det är sant. Hallå. Ja, det är bra betyg, hör du. Du har ju varit med om ett och annat. The Love Generation. Hej, tjejer! Hörrni, det här är lite drömt om många, många herrar som om ni sitter i här. Många, många herrar som ser ut för gamla. Va? Gamla? Nej, det har jag aldrig förstått. Visst är det du som är på ner, Eva? Ja. Din farsa sjunger i pundet, eller hur? Det bidraget som går till andra chansen är...
I'm not losing what I found. No matter what you think, I'll always
Ja, vi har vår andra finalist, Nickeborg. Oh. Jag ska försöka tränga mig upp på scenen. Snart är det min tur. Nu tar de första sidobilderna här, vet ni. Sådär, nu får jag helt enkelt stjäla dem. Hallå, vinnarna! Kom upp till mig en sekund. Nickeborg, ja. Du är finalist. Ja, ja. Hur känns det? Ja, det känns ju bra som helst. Ja, jag är lite mållös. Vill du säga någonting till dem som har röstat på dig? Tack för att ni röstade på mig. Jag är så extremt tacksam. Jag ska göra ännu bättre i Globen. Varför tror du att de har röstat på dig så himla många som faktiskt har... Jag vet inte. Det finns väl ett mörkertal som längtar efter en låt som jag har framfört kanske, som kände att nu jävlar! Det fanns många som längtade efter det. Aha. Och du är glad? Ja, hos mig var det ett annat mörkertal som vågade erkänna att den här svenska också funkar liksom. Enda svenska låten, mina damer och herrar, ja. Som är med. Ja, men det är... Överhuvudtaget, förutom så har varje andra chans. Men du får representera helt. Ja, representera. Men det är härligt, ni är väldigt olika låtar, okay. Men nu står vi här tillsammans. Jag kan vi få att Linda skulle vinna, för det är så bra. Och jag känner så här, för fan, det går inte att konkurrera med det, för det är bara... Men det är så härligt att vi bor här. Ja, men det är underbart. Jag tycker det är underbart. Vi har snackat liksom också lite så här. Och, ja. Kan vi få era gladaste vinnaransikten in i vår... Jag kan inte göra så utan ljud. Jag måste... Man får skrika, det är ljud här också. Fantastiskt. Tack så mycket, Nyckelborg, Linda Bengtsson. Grattis ännu en gång. Tack så mycket. Tack. Ni gjorde så otroligt bra ifrån er. Vi ses på efterfesten. Ja, det gör vi. Det tack gör vi. Så mycket. Wow! Ja. Nu ska vi smyga ner så jag kan få tag på några som har gått vidare till andra chansen. Ska vi se vad vi har. Hallå! Ja, det blir fint. Är ni glada? Ja, det är jätteglada. Det är Sundsvall. Jag har aldrig varit där. Jag har aldrig varit Sundsvall. Jag har aldrig varit där. Förväntar du dig en Sundsvall? Åh, jag förväntar mig en ännu bättre show. Det förväntar jag mig. Förlåt, jag bara skriker. Spontana reaktioner är positivt. Gud, ja. Alltså, när vi fick veta att vi inte skulle åka ut. Tårarna bara började ringa. Ja, det var så jäkla, alltså. Det är liksom inte slut. Man vill aldrig att det här ska ta slut, för det är så fantastiskt. Det är så roligt. Alltså, och det låter så klyschigt, men jag säger det inte bara. Utan det är verkligen det roligaste jag har gjort i hela mitt liv. No, tvekan också. Alltså, alla säger det och nu förstår jag varför. Nej, men det, alltså, andra chansen är så bra. Det känns så jäkla härligt och vi är så stolta bara. Vi är bara. Jättenöjda. Vi är med i grupp. Det är klart folk vill se oss liksom. Ja, de vill ge oss en andra chans och det är vi glada för. Det är inte självklart att man kommer liksom direkt någonstans när man är precis ny. Vi gärna kunna åka ut med huvudet före. Vad fan, jag är så jävla glad. Det är helt fantastiskt liksom. Ja, jag är jätteglad. Underbart att se er. Ni är så himla energifyllda. Man blir så glad av er. Och vi festar tillsammans på efterfesten. Jag frågar alla så här, för då måste ni säga ja. Då måste vi faktiskt göra det sen också. Ja, men det är så härligt. Hårdbett. Vi har en intervju imorgon klockan 9. Vi tänkte gå direkt från efterfesten. Nej! Ja. Ingen så. Nej, vi går direkt med det. Kan jag få era bästa vinnarleenden här då? Alla andra chanser. Oh, Love Generation! Tack så mycket! Tack så mycket! Ja, nu ska vi vidare här. Oh, Linda Pritchard! Ska vi se om vi får lite snack med Linda. Det är ju trångt här med alla journalister. Linda! Hej! Och du letar efter mig. Gud, ja. Vad lyxigt. Ja. Vad härligt. Hur känns det? Nej, men det känns så jäkla bra. Jag är så jäkla lycklig. Alltså, jag trodde det var kört mot Lasse Stefans. Det var bara så här, nej.
Det finns ingen chans. Det blir som förra året. Men. Jag är så lycklig så att jag finner inga ord. Hur ska du ladda om nu då till Sundsvall? Åh, men gud. Ja, jag får börja repa ikväll och kolla om man ska göra någon förändring. Jag vet inte ens om man får göra förändring. Jag vet ingenting. Man kanske måste göra det som det ska. Ja, jag vet inte. Jag tror att det är fritt fram för förändring faktiskt. Ja, det kanske är det. Ja. Om men, jag nu gör något. Jag får se. Ja, men jag tycker du är så bra som du är faktiskt. Tack. Jag är så lycklig. Jag är så lycklig. Hur ska du fira andra chansen ikväll? Ja, det blir nog en glas skumpa tror jag. Mm. Ja, jag unnar mig det idag. Så. Fantastiskt. Det är du verkligen värd. Tack så mycket och grattis. Tack så jättemycket. Fantastiskt. Nu smyger jag runt här. Anders Fernett. Hey. Nu är här bara glider jag upp till dig. Hur är läget? Jo, det är bra. Det känns okej? Okay? Ja, man är klart man är lite besviken. Men jag är så jätteglad att ha fått vara del av det här spektaklet. Och hela veckan har varit sjukt rolig verkligen. Vad har varit roligast då? Ja, att få uppträda i den här arenan flera gånger i fullsatt. Och sen få underhålla folk där hemma. Mm. Det är ju många som kollar på oss. Ja, det är 3 miljoner strecket som ja, det är väl har så, placerat va? Idag. Wow, grymt. Ja, den kan du tänka på innan du lägger dig. Ja. Fantastiskt, tack så mycket Anders Fernett. Ja, ni där hemma, ni har gjort ett strålande jobb. Ni har ännu en gång röstat fram 2 personer direkt till Globen och 2 till andra chansen. Jag vill tacka så mycket för ikväll. Nästa gång vi ses så ses vi i Sundsvall. Vi hörs då. Ha det så gott. Och nu kan ni kolla på alla bidrag hur många gånger ni vill. Lyssna på låtarna tills ni dör, för det tänker jag göra. Hej då!